Så är vi då framme vid starten för vår nya temaserie om kläder och mode genom tiderna. Serien ska beskriva modets utveckling under invarande sekel och presentera de ledande modeskaparna och personligheterna som präglat denna del av vår historia. Men vi ska börja med tillbakablick och titta på impulserna till 1900-talets mode. Vår ciceron i serien är själv en av de ledande modekungarna, Karl Lagerfeld.